Hej och välkommen till domkyrkan. Vi välkomnar varandra att fira högmässa tillsammans idag på fastlagssöndagen. Temat är kärlekens väg. Så välkommen både till er som har kommit hit idag och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsning som finns på sidan 1345 i psalmboken. Sidan 1345. Vi kommer att samla in en kollekt idag. Och det är en rikskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter gudstjänstens slut. Trots att jordens resurser kan räcka åt oss alla som lever, så lever miljontals människor i fattigdom, hunger och förtryck. Dagens kollekt går till ACT Svenska kyrkan. Och låt oss dela lika så räddar vi liv. Tack för din gåva. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppar det försiktigt i vinet. Om du inte vill ta emot bröd och vin så går det bra att istället ta emot en välsignelse. Då lägger du bara din ena hand på motstående axel som ett exempel till prästen och så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och utöver den vanliga verksamheten som finns och bedrivs här i domkyrkan så är det ask onsdags gudstjänst kommande onsdag klockan 18 här i domkyrkan. Och vi serverar också ett enkelt kyrkkaffe vid utgången efter gudstjänstens slut. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek. Älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du är evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. Gud som genom Kristus har försonat världen med dig själv, låt din goda vilja bli synlig för oss. Ge oss kraft att gå lidandets och kärlekens väg. I Jesu namn. Amen. Den gammaltestamentliga texten kommer idag ifrån Jesaja, kapitel 52, verserna 13-15. Så säger Herren Gud, min tjänare ska ha framgång. Han ska bli upphöjd, mäktig och ärad. Många förfärades över honom. Så vanställt var hans yttre. Så föga mänskligt hans utseende. Men nu får han många folk att häpna, och kungar förstummas inför honom. Ty de ser något de aldrig hört talas om, bevittnar något de aldrig anat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten kommer idag ifrån första Korintierbrevet, 13 kapitlet, verserna 1-13. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons och en skrällande cymbal. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, och om jag har all tro så att jag kan flytta berg men saknar kärlek,
är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger, och om jag låter bränna mig på bål, men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppeblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp, den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den och allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan, den ska förgå. Tungotalet, det ska tystna. Kunskapen, den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Som är hämtat ur Lukas evangeliet, kapitel 18, verserna 31-43. Jesus samlade de 12 omkring sig och sa till dem: vi går nu upp till Jerusalem, och allt som profeterna har skrivit om människosonen ska gå i uppfyllelse. Han ska utlämnas åt hedningarna. De ska håna och skymfa honom och spotta på honom. Och de ska prygla honom och döda honom. Och på den tredje dagen ska han uppstå. Av detta begrep lärjungarna ingenting. Vad han menade var fördolt för dem, och de kunde inte förstå vad han sa. När Jesus närmade sig Jeriko satt där en blind vid vägkanten och tiggde. Han hörde en folkhop komma på vägen och frågade vad som stod på. Man talade om för honom att Jesus från Nazaret gick förbi, och då ropade han: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. De som gick främst sa åt honom att vara tyst, men han ropade ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa till dem att leda fram honom. Och då mannen kom närmare frågade Jesus: vad vill du att jag ska göra för dig? Han svarade: Herre, gör så jag kan se igen. Jesus sa: du kan se igen. Din tro har hjälpt dig. Genast kunde han se, och han följde med Jesus och prisade Gud. Och allt folket som såg det sjöng Guds lov. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. De finns där i vår närhet varje dag. De där människorna som ingen ser eller bryr sig om. Kanske sitter de utanför våra butiker med en pappmugg och försöker skrapa ihop lite pengar till sin familj. Eller kanske är det de jobbiga människor vi hör som pratar högt och osammanhängande i det offentliga rummet. Kanske är det de som besöker någon av våra kyrkor eller sociala inrättningar för att få en kasse mat för att klara sig de närmsta dagarna. De osynliga, de synliga, de besvärliga. Och kanske är de som Herrens tjänare så många förfärades över på grund av hans utseende. Eller den blinde mannen som skriker efter Jesus: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Och folket ropade åt honom att vara tyst. Men han fortsatte ropa ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus ber honom inte att vara tyst eller att någon ska köra iväg mannen.
Istället så ber han att de ska leda fram mannen så Jesus kan prata med honom. Så kommer han då fram till Jesus, den blinde tiggaren. Jesus frågar inte varför han sitter och tigger och inte är ute och jobbar. Han kritiserar inte mannen för att vara en belastning som stör stadsbilden. Istället så frågar han den blinde tiggande mannen: vad vill du att jag ska göra för dig? Herre, gör så att jag kan se igen. Och Jesus sa: du kan se igen, din tro har hjälpt dig. Genast kunde han se, och han följde med Jesus och prisade Gud. Herrens tjänare ville ingen se eller lyssna på. Läser man tolkningar av texten så finns en viss osäkerhet vem personen i fråga är. Men då råder ingen tvekan om att det är en person eller folk som inte har högt anseende, men som ska komma att bli viktiga för vad han eller de gjorde. Texten från första Korintierbrevet ger oss en bild av vad som är viktigt i våra liv. Både i våra egna, men också hur vi lever i relation till våra medmänniskor. Kärlek och tacksamhet är röda trådar i dagens texter. Men inte sött eller gulligt, utan på ett genuint sätt. Vår kärlek ska inte vara skrytsam eller uppblåst. Den brusar inte upp och vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Läser man evangelietextens kontext så finner vi före dagens evangelietext berättelsen om den rike mannen. Och efter så finner vi berättelsen om Sakaios. Två berättelser om rika män som hanterade sin situation olika. Den ene lämnade Jesus bedrövad. Den andra gjorde rätt för sig. Och någonstans där så har vi svaret. Vi behöver alla fundera. Hur kan vi vara de bästa av oss själva? Det gör vi när våra val grundas i kärleken till våra medmänniskor. Det kan se olika ut och handlar ytterst om värme och kärlek. Då kan vi också ta till oss vad andra kan ge oss. Då kan vi bli
häpna över vad vi möter. Då kan vi uppleva genuin tacksamhet åt alla håll. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig. Som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre. Och störst av dem är kärleken. Amen. Vi ska få stå upp och stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
låt oss be vår förbön. Evige allsmäktige Gud, Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du heliga Ande, var oss nådig. För alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen, arma syndare, beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna, så att det blir en jord och en herde. Att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Vi ber för vårt stift med alla församlingar.
Gud, vi ber att ditt ljus ska finnas med i all verksamhet och i alla möten. I Borgå gemenskapen så ber vi idag särskilt för Church of England, Diocese of Worcester, Bishop Johan Inge, Bishop Martin Gorick och Church of Norway, Diocese of Hamar, Bishop Ole Christian Bonden. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Alma, Elliot, Melvin och Loke. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Tobias och Michelle som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. För Tyra Linnea Bengtsson som avlidit i en ålder av 98 år, 11 månader och 18 dagar. Ulla Britta Ekman, 91 år, 4 månader och 12 dagar. Och Gudrun Marianne Ruckman, 75 år, 8 månader och en dag. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Herre, allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan. Hör den bön som vi i vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig genom Jesus Kristus vår Herre. Amen. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom skall vara räddad från lidande till liv. Och i sin nattvard ger han oss det yttersta beviset på sin kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levandes skapare. Välsignad är du, Herre, över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sade, tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade, drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet.
Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi fastän många, en enda kropp. Till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Kom, nu är allt till rätt.
Vi har nu tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Gå i Herrens frid. Låt oss be. Jesus Kristus, tack för att du gav oss detta sakrament som ett bevis på din kärlek och att du gav dig själv åt oss. Vi tackar dig för att du dog och uppstod för oss. Bevara oss i din förlåtelse och frid, nu och alltid. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er sin frid och fred. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Thank you.
frid i vår Herre Jesus Kristi namn. Amen.